Välkommen till den här extra sändningen från TV4 Nyheterna med anledning av sprängdådet i Stockholm igår som säkerhetspolisen idag rubricerar som terrorbrott. Enligt Säpo som tagit över utredningen så verkar det röra sig om en självmordsbombare. Tidigare idag så höll statsminister Fredrik Reinfeldt en presskonferens där han betonade att man inte bör dra förhastade slutsatser som skulle kunna få stora konsekvenser för det svenska samhället. Och så här kommenterar justitieministern vad som hänt. Jag tror att det är viktigt att man som politiker har klart för sig att Sverige är en del av världen och att vi inte är skonade från den ondska som finns vare sig när det gäller brottslighet i allmänhet och när det gäller också terrorbrott. Det är därför som vi också har taggat upp säkerhetspolis och polis de senaste åren. Och polisen och Säpo höll på förmiddagen en presskonferens där man sa att det verkar handla om självmordsattentat som sagt och att man rubricerar detta som terrorbrott. Precis bredvid en av Sveriges tätaste affärsgator klockan 17 i julhandeln spränger sig en man till döds. Enligt ännu obekräftade uppgifter exploderade en av hans 6 rörbomber. Ingen annan skadades, däremot skadades 2 personer några minuter tidigare när en bil exploderade bara 100-talet meter bort. Några minuter före explosionerna fick Säpo och TT ett mejl med hot. Det handlade om att den svenska tystnaden kring Lars Vilks målningar, den svenska tystnaden kring soldaten i Afghanistan, den var inte bra. Och att nu skulle våra barn och svenska barn, döttrar, systrar dö liksom man gör i Afghanistan. Det som hänt är mycket allvarligt och säkerhetspolisen har under hela natten haft naturligtvis ett nära samarbete med polismyndigheten i Stockholms län. Bilen som exploderade tillhörde en 29-årig man bosatt i Tranås. Polisen finns vid hans bostad där. Och hotbreven som skickades till TT och Säpo nämner förutom Afghanistan alltså också Lars Vilks som hotats allt sedan han porträtterade profeten Mohammed som rondellhund. Jag är ju medräknad i det här spelet. Alltså, men nu är jag då uppsatt med ett varnande exempel. Alltså, man vill ju på något sätt tvinga människor att tänka att det är jag som är skyldig till allting. Alltså kan vi bara stoppa Vilks så kommer de att sluta med sin terrorism och drar vi tillbaka våra soldater från Afghanistan. Man försöker lägga en sån press på liksom, att införa sina egna ståndpunkter den vägen genom att hota med terror. Många människor besökte idag platserna för explosionerna. Otäckt, vi var precis bredvid när det hände så att det var väldigt otäckt. Kan du berätta vad som hände igår då? En jättesmäll, ungefär 100 meter från där vi stod igår. Sen var det massor med eld och svart rök. Allt stannade bara av, överallt. Det här är ju kanske den internationella terrorismen vi inte vill ha i Sverige, va? Så det känns inte bra. Man vet ju inte riktigt om det kommer hända igen eller vem det var liksom. Om han ville ha det större eller om det var bara planerat att han själv skulle göra det, eftersom han hade fler bomber på sig. Väldigt kort och omfattande till Sverige och svenska folket. Tack vare Lars Vilks och hans målningar av profeten Muhammad SAW och era soldater i Afghanistan och er tystnad på allt detta, så ska era barn, döttrar, bröder och systrar dö, lika som våra bröder, systrar och barn dö. Nu har islamska staten uppfyllt vad de har lovat er. Vi finns nu här i Europa och i Sverige. Vi är en verklighet. Inget påhitt. Mer vill jag inte säga om detta. Våra aktioner kommer att prata för sig själva. Så länge ni inte slutar ert krig mot islam och förnedrande mot profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och ert dumma support till grisen Vilks. Och till alla muslimer i Sverige säger jag, sluta fjäska och förnedra er själva för ett förnedrande liv långt från islam. Hjälp er era bröder och systrar och frukta ingen och inget, bara Gud som ni dyrkar. Och till min familj, försök att förlåta mig. Jag kunde inte sitta och titta på när allt orättvisa sker mot islam och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam när grisen Vilks gjorde vad han gjorde. Förlåt för mina lögner. Jag åkte aldrig till Mellanöstern för att jobba eller tjäna pengar. Men åkte dit för jihad. Jag hoppas ni kan förstå mig någon gång.
Jag kunde aldrig ha berättat all detta för er eller någon annan. Min kära fru och barn, jag älskar er. Jag älskar dig, min fru. Min kärlek för dig var aldrig en lögn. Förlåt mig när jag inte berättade något för dig. Pussa barnen från mig. Säg till dem att pappa älskar dem. Kommer alltid att älska dem. Till slut så hälsar jag till alla mujahidin. Glöm inte mig era böner och be för mig. Be för mig, för att här i Sverige så är muslimerna så pass förnedrade att de ber för icke-muslimer i deras moskéer. Och till slut, och till alla mujahidin i Europa och i Sverige, nu är det dags att slå till. Vänta inte längre. Kom fram vad ni har, med vad än ni har, även om det är en kniv. Och jag vet att ni har mer än en kniv att komma med. Frukta inget fängelse. Frukta inte döden.